Stockholm, Sveriges huvudstad. Ett hem åt 942 000 invånare. En plats som säkert många av oss besökt innan. Det jag ska berätta om i denna video är då mord i Stockholm. Hej och välkommen till denna video som kommer ha ett litet annat koncept eftersom jag då filmat väldigt mycket i Stockholm när jag var där under jullovet. Så denna video kommer handla om ett mord och en massaker som hände på 1500-talet i Stockholm. Så häng med! Så var Olof Palme Sveriges statsminister och han var partiledare för Socialdemokraterna som styrde just då. Klockan var 23.21 på kvällen då Sveriges dåvarande statsminister sköts till döds vid korsningen Sveavägen-Tunnelgatan i centrala Stockholm. Palme och hans fru Lisbeth promenerade hemåt efter sen kväll på biografen Grand i centrala Stockholm. Det hade ingen eskort av livvakter den kvällen. 21 minuter i 12 fick Olof Palme ett dödligt skott rakt i ryggen av en revolver på kort avstånd. Strax efter att Palmes skott blivit avskjutet blev även Lisbeth beskjuten i ryggen. Därefter avvek gärningsmannen in på Tunnelgatan och tog sig upp för trapporna mot Malmskillnadsgatan, där han fortsatte över gatan och vidare ner till David Baggersgatan. Därefter upphör alla spår av den bortflyende mördaren. Palmes mord är fortfarande en olöst gåta. Polisen har haft flera tänkbara gärningsmän, men inte kommit någon på spåret. Det finns även flera konspirationsteorier kring vem som faktiskt begått mordet. Men än idag så vet man faktiskt inte vem som mördade Sveriges statsminister, Olof Palme. Över till nästa mord, om man säger så. Det här är då inte bara ett mord, utan det här är flera mord som begick under samma veva. Och då pratar jag alltså om Stockholms blodbad. Och detta skedde ju på 1500-talet. Så det finns liksom inte så här fakta eller bilder kring detta. Mer än liksom det man antecknade då. Det finns ju anteckningar på vilka som blev mördade av liksom adeln, prästerna och liksom så här, ja, men de högt uppsatta människorna. Så häng med! Mellan den 7 och 9 november 1520 skedde Sveriges största massaker genom tiderna. Jag pratade självklart om Stockholms blodbad. Mellan den 7 och 19 november 1520, mitt i Gamla stan, så skedde Stockholms blodbad. Händelserna inleddes strax efter att Danmarks konung Christian II, eller som man också kallar honom, Christian Tyrann, hade kröning till Sveriges konung. Han hyllades som Sveriges och Danmarks konung, vilket också medförde att han blev Kalmarunionens rättmätige regent. Han hade samlat viktiga och högt uppsatta människor på en kröningsfest på slottet. Festen varade i 3 dagar innan den tog en helt annan vändning. Helt plötsligt stängde slottets portar och ingen kunde ta sig ut. Christian ville göra sig av med alla fiender som var emot Kalmarunionen. Han hade en lång lista med namn på de som skulle avrättas. Sättet de blev mördade på var att antingen bli halshuggna eller även upphängda på något sätt. Och eftersom detta var liksom Stockholms blodbad så rann ju blodet längs gatorna i flera dagar. Det var ju 3 dagar detta höll på. Så det blev väldigt, väldigt, väldigt mycket blod samlat som rann ner. Och kropparna lades i en stor hög. Så de samlade liksom kropparna och sen förflyttade de det till Södermalm där de skulle brännas då. Stockholms blodbad var såklart också startskottet för Gustav Vasa och hans kamp för att bli Sveriges konung. Tack så jättemycket för att ni kollade på denna videon. Hoppas ni tyckte om detta. Det kommer även en del 2, men den kommer att komma lite senare. Så vi får se. Men vi ses och hörs i nästa. Hejdå!
Ett stort tack till min bästa tjejkompis Irma för att det var hon som filmade alla klipp. Alltså kärlek till dig. Tack Irma för att du gjorde den här videon. I got this. I'm your professional cameraman. Och du vet inte att jag filmar just nu, men det gör jag. Och jag vill bara säga till dig Anna att puss puss och kram. Och här är du. Du dig själv? Nej, jag inte. Turister i Gamla stan. Nej. I did it. Om jag var gärningsmannen så där. Om han är högerhänt så hade jag sprungit här.